lägger man hummus i mitten på en tallrik. Så där. Och öppnar man så. Man gör så. Vi börjar med att ha lite olivolja. Hackad lök. 200 gram köttfärs. Så steker vi. Och det kan man göra också med kyckling. Har vi lite salt. Lite peppar. Lite vitlök. Lite citron. Sådär. För att få en lite syre där. Och jag lägger lite pinjenötter. Och sen tar jag lite persilja. Tallrik med hummus. Och färdigt.